som hon aldrig tidigare stött på. Givetvis var hon också bländad av hans akademiska framgångar. Hans avhandling var mycket omskriven. Hon har själv läst den flera gånger och strukit under några av de mest pregnanta meningarna. Hon var bländad. God morgon på er. Klockan är 08.57. Det är fredag idag. Och solen skiner. Jag har precis varit och lämnat Millie på dagis. Och nu står jag och håller på och gör frukost. Jag gör proteinpannkakor. Från Tyngre med kanel och kardemumma. Alltså de pannkakorna är så jävla goda. Gud, alltså jag ser ju fruktansvärt ut. Men skitsamma. Jag är ju nyopererad liksom. Som ni har sagt och förstått. Och det är det den här vloggen kommer handla en del om. Eller ni ska få med mig nu lite under och se hur det har gått nu under min läkning. Och så kommer jag svara på lite frågor och sånt. Och sen tänker jag även att ni får hänga med när jag ska ta bort tejpen och så. Och stygn. Så ni får se hur det blir direkt efter. Liksom. Jag håller på att göra lite frukost. För att jag får inte träna. Annars hade jag ju varit på gymmet nu. Men jag får ju inte träna. Jag har i alla fall varit ute på en promenad. För att jag kan inte vara still. Jag får panik. Alltså jag har väl blivit så rastlös. Alltså jag förstår inte. Annars när jag inte är opererad, då kan jag gå hemma och typ tycka att alltså, tiden inte räcker till nästan. För att jag har så mycket jag vill pyssla med och fixa med. Men nu när jag varit opererad, jag vet inte, jag blir så uttråkad och ingenting duger. Alltså jag typ, alltså, jag vet inte, jag har bara varit så här rastlös konstant. Fast att jag har saker jag vet att jag kan göra, men jag kan städa lite i de här garderoberna. Så gör jag det typ inte bara. Och jag vet inte, jag kan inte förklara känslan, bara inte varit bra. Men jag har inte heller mått så bra. Av andra anledningar, tyvärr. Det senaste, men det är ändå okej. Det känns bättre liksom nu. Livet har varit lite struligt bara senaste tiden. Det känns som att min tur har alltså verkligen vänt. Jag har mått så bra och jag har mått så bra bara och varit så glad och lycklig och typ så här inte förstått hur mitt liv kan vara så bra bara. Och jag tänkte verkligen att det är bara en tidsfråga innan någonting händer. Som kommer göra att jag inte mår bra liksom. Men det är ändå okej. Alltså jag överlever. Livet rullar på. Fast med lite punktering bara. Ja, jag har skört upp kiwi. Kolla, gutta. Trevlig, trevlig. Och sen har jag gjort nu då proteinpannkakor. Så nu vänder jag den sista. Så tar de där. Så jag ska äta lite frukost här. Sen hörs vi om en liten stund. Så ska vi prata mer om min operation. Tänker jag. Jag har ätit frukost, klockan är 09.26 och jag har även lagt ut på Instagram och bett er ställa lite frågor. Jag har redan fått massa frågor men jag tänkte ändå att jag ber om lite fler så att jag inte missar någon liksom. Och vi kan väl egentligen börja med då vad det är jag har gjort, gå igenom det. Jag har ju då gjort min näsa igen för femte gången, alltså det är helt sjukt. Ja, vi kommer prata mer om det snart. Sen har jag då även här fixat mitt R, för jag har gjort ett lipplift, alltså när man flyttar upp läppen lite typ såhär. Och det ärret har blivit uthöjt så att då när jag ändå skulle fixa näsan så erbjöd min kirurg sig då att fixa mitt ärr också. Och då sa jag ja. För att varför inte liksom. Och sen har jag även gjort min ändrat formen lite på min överläpp. Så att den är rakare istället. Den var mer som ett M förut. Så här, ding, ding. Medan nu så är den typ rakare. Och det är en ny grej som jag aldrig har stört mig på förut egentligen. Sen har jag ändå tyckt om mina läppar faktiskt. Både de senare åren. Men sen är det här någonting nytt som har... Vi behöver inte ens gå in på varför jag gjorde den. För att det är lite TMI typ. Alltså jag vet inte om jag kan säga det här. För det är så sjukt bara. Nej, alltså jag kan inte. Jag har ju dysmorfobi och önskar ju att allting på mig såg annorlunda ut typ. Vilket har varit jättejobbigt för mig hela livet. Men det är ändå mycket, mycket bättre nu. Och vi kan väl börja då med egentligen varför har jag gjort min näsa igen för femte gången. Och jag får en annan fråga jag får är ju också varför jag går tillbaka till samma ställe då. Eller nu om jag var på samma ställe och gjorde den. Alltså hos samma kirurg och så. Och ja, jag har gjort den hos samma kirurg, Maximilian Otte. Och jag har gjort den på akademikliniken. Förut. Och jag vill bara säga att det här är inget samarbete eller så. Men det tänker jag väl är uppenbart eller självklart typ. Men i alla fall. Sen då gjorde jag den på akademikliniken några gånger. Men sen har Maximilian bytt nu till The Faculty som är en ny klinik. Som de öppnade nu, alltså i november typ tror jag. Och så det var första gången jag opererade mig där. Men det är fortfarande samma kirurg då. Och nu var det korrigeringar jag har gjort lite sådär hela tiden. För att jag var så nöjd efter min första näsoperation. Jättenöjd. Sen... Så var jag ju med mitt ex. Min näsa såg helt enkelt inte ut
den var inte så fin längre efter mitt och hans förhållande. Av flera olika anledningar. Det kan det ha berott på. Den såg inte alls ut så som jag ville ha den. Och då gjorde jag då en till operation för att rätta till det. Och sen efter det, då var det någonting annat då jag började störa mig på med näsan. Liksom att nej, men fan, jag är fortfarande nöjd. Jag var ju fortfarande nöjd efter första operationen och ville ju ha ett liknande resultat som då. Så att då gjorde jag den igen. Sen tyckte jag typ att min tipp blev för liten. Så att mina näsborrar såg alltså större ut än vad jag ville. Så då gjorde jag mindre näsborrar. Men då tyckte jag att tippen blev för stor, alltså för bred typ. Så att då ville jag rulla in ett implantat i näsan. Så det har jag ju i nu. Och det var det, nu förlåt om det blir lite rörigt här, men jag vill bara förklara liksom att jag har bara så här, typ så här små grejer bara som jag har startat mig på. Liksom typ så. I alla fall då så la vi in ett implantat. Så det var ju en mycket större operation och blev verkligen stor, stor skillnad. Men det här implantatet, någonting har hänt under läkningen vilket gjorde att det blev en knöl på det. Så att jag fick en liten buckla på implantatet. Implantatet jag har är från eget brosk. Alltså det är kropps eget material. Han har tagit från typ någon min skalle eller någonting bakom mitt öra. Det är så sjukt. Men det blev ju då knöligt så att nu har han tagit bort den lilla knölen. Och så har han även fixat till min tipp på vänster sida. För att jag tycker att höger och vänster inte är helt symmetrisk. Och det fattar jag att det inte alltid kan vara. Få personer är ju helt symmetriska. Så. Men i alla fall så tycker jag att min näsa från vänster sida, nej höger, är jättefin. Men från vänster sida gillar jag den inte alls typ. Och då ville jag bara fixa till det då också. Så att jag ska gilla den från båda sidorna. Så att det var en vissa små justeringar som jag egentligen, jag tror ingen annan kommer lägga märke till förutom jag. Och det var också någon fråga varför jag gör det. Om alltså, så gör så en sån liten förändring. Och det är ju för att när jag väl har gjort den så många gånger, då vill jag ju också verkligen vara 100% nöjd. Jag tror att man ändå borde förstå det när alltså att jag ändå gått igenom så många operationer, då vill man ju vara nöjd. Då kan jag ju lika gärna gå igenom en till för att bli nöjd typ, förstår ni? Och Maximilian är jätteduktig. Det har inte heller någonting med att han är en dålig kirurg, att jag inte är nöjd, att det är därför alltså jag gör om den eller så. För han är jättebra. Och som sagt, efter första operationen jag var så nöjd. Och han har gjort jättebra jobb varje gång. Det är bara jag som är petig. Och sen har jag en väldigt svår näsa. Så att det finns ingenting någon annan kirurg hade kunnat göra ändå. Om jag inte hade velat åka till Turkiet. För att jag har ju varit på andra konsultationer. Och alla säger samma sak om min näsa. Det är, ja, vi behöver inte gå in på det så. Men jag har en... Vissa näsor där så kan man inte göra allting med helt enkelt, typ. Förutom då i Turkiet. De har ju tjatat på mig hur mycket som helst, alltså olika kliniker där, att göra samarbeten och de säger att kom vi fixar din näsa, vi fixar den exakt så som du vill ha. Och så typ skickar jag bilder hur jag vill ha den. De bara exakt så där kan vi fixa. Och jag är såhär, nej, alltså det känns inte bra. Så att, nej. Och sen skulle jag dock inte göra samarbete utan jag hade åkt ner och betalat i så fall. Men det känns också så här lite drygt, eller riskfullt bara. Jag vill gärna göra det i Sverige, plus att Maximilian, han känner ju min näsa. Det hade varit jättekonstigt om jag skulle göra det hos någon annan. Det är han som vet vad han har gjort med min näsa. Så därför känns det absolut tryggast och bäst att göra hos honom. Och det är väl så det antagligen blir bäst, för han har ju koll på min näsa. Men ja, och sen ärligt har jag ju diskuterat varför jag gjorde. Och läppen har jag väl också diskuterat varför jag gjorde egentligen. Så det var det då. Och jag gjorde ju då som sagt på The Faculty. Och alltså jag måste ju bara säga, alltså rummen man fick. Jag är på vissa operationsställen så har jag ändå fått ett eget rum ofta. Men någon gång har jag fått dela med någon. Och sen man har aldrig haft en egen toalett. Alltså jag hade egen toalett. Det fanns en tv. Den fick jag dock inte igång. Men det är ju fortfarande väldigt nytt. De kanske ska lösa det så att man kan kolla på tvn. För att det gick ju. Den bara hängde ju där på väggen nu. Fin utsikt hade jag också. Så jättetrevligt. Allting gick så fort. Alltså från att jag kom dit 7 på morgonen. Så opererade jag mig sen innan 8. Alltså jag väntade knappt någonting. Alltså det har ju hänt andra gånger. Man har fått vänta i typ alltså flera timmar innan det är min tur att bli opererad. Så att det måste jag säga var skitbra. Jag är jättenöjd med det. Det faktiskt, allting gick så fort och de var så trevliga där och sånt. Jag har ju, folk säger till mig bara, du sa ju förra gången att det var sista gången du opererade näsan. Ja, jag trodde ju det. Alltså jag trodde ju verkligen det. Men sen blev det ju, uppstod det ju alltså komplikationer. Eller jag har fått en knall på som jag ställer mig på. Men man kan väl tycka att jag är jättetöntig som håller på så här. Men nu vill jag göra detta. Och igen, och jag är jättenöjd. Det enda dåliga är att mina piercingar har växt igen. För att jag glömde stoppa in dem direkt efter operationen. Så att min navel är igenväxt. Alltså jag är så ledsen över det. Så jag måste ta en ny igen. Mina öron, den jag hade här uppe. Och så hade jag 2 stycken där till. De också, fan, växt igen. Och jag blir så ledsen när jag tänker på det. Åh, shit. Jag vill bara ta nya nu. Fort. Jag ska nu åka en sväng till kontoret. Och sen så ska jag träffa en ny vän. Jessica. Hon kommer hit till Stockholm. Hon bor inte här, hon bor i Luleå.
om jag inte säger fel. Så vi ska ta en kaffe eller sådär. Så jag får se om ni får hänga med mig på det. Det är första gången jag träffar henne. Så att det, jag vill inte trycka på en kamera i hennes ansikte. Liksom. Det första jag gör typ lite stilt. Så är det med det. Och jag kommer se om jag får in ytterligare frågor om operationen. Nu under vloggens gång så kommer jag svara på fler frågor. Men i alla fall så har hittills de här dagarna. Det här är då, jag opererade mig i måndags, det kanske inte sa. Och det här är nu, det är fredag idag. Så att det här är femte dagen då. Ja, och det har gått bra. Jag hade jätteont första dagen, natten. Men då hade jag liksom rätt ont. Men sen har det inte gjort ont. Knappt faktiskt. Så det är väldigt, väldigt skönt. Och så att allting har gått jättebra. Hörrni, vet ni vad jag kom på att vi måste göra? Jag har köpt ett nytt objektiv och en ny mick. Som jag ska ha när jag vloggar i planen. Och jag tänkte att vi kan väl testa det tillsammans. Så att vi gör så att jag möblerar om min kamera. Till det här. Så ser vi vad skillnaden blir. Okej hörni, jag har ett nytt objektiv. Men jag vet inte om det blev så mycket skillnad. Lite skillnad va? Eller? Den här ska typ, jag tror att man ska se mer av bakgrunden och sånt. Aha! Ja! Titta på det här! Hörni, wow! Oh my god, det här var ju asnice! Oh, yes! Shit! Okej, det här var skitkul. Men micken får jag inte igång tyvärr. Så att jag får avvakta lite med det. Så kör vi med min gamla mick så länge. Det är bara det att den är så stor. Min nya är så här liten. Och ni kan se här liksom skillnaden, ser ni? Ja, den är stor. Men den här är liten. Men jag ska ta med den här till kontoret tänker jag. Så kan jag se om Johanna kan hjälpa mig. För att hon har den här redan och har fått den att funka. Så. Så där, då är jag redo att bege mig mot kontoret. Klockan är 10. Det här är min outfit for today. Jag har träningstights på mig. Mina Fendi skor. Min nya Prada hatt. Den här jackan är från Objekt tror jag. Jag köpte den på typ Nelly eller Zalando eller något. Och sen har jag den här från Nelly. Bara en svart hoodie, tunn, lite tunnare hoodie. Så. Och så i ysälvaskan, så att jag får plats med kameran. Eftersom att min feta mick inte får plats med någon annan väska. Ja, då är jag ready. Klockan är 12, jag är på kontoret. Och jag tänkte bara visa er vad jag har gjort. Jag har bakat. Jag brukar aldrig baka, men så bara blev jag så sugen på det. Så jag har bakat jättemycket nu, de senaste dagarna. Så här har jag bakat chokladbollar. Och så har jag bakat blåbärsmuffins. Som mamma har lagt in här i frysen. Ja, det blev faktiskt jättebra. Jag är väldigt nöjd. Så det var jättekul. Så att jag ville bara berätta det. Jag håller just nu på att redigera podd. Min och Evelins avsnitt 45. Och Johanna håller på att hjälpa mig med micken. Nu vet jag vad felet är. Varför jag inte fick micken att funka. Så att nu så ska jag lösa det. Så att vi ska testa den. Så hörni, jag ska byta till min andra mick nu. Så ska vi se hur den blir. Så där, nu har jag bytt mick. Så att jag hoppas att det här låter bra nu. För nu är det första gången jag använder micken. Men jag tror att det blir bra när jag lyssnar på klippet i alla fall. Så att ni får gärna kommentera. Om ni tycker att ljudet är bättre än det gamla. Även bilden, alltså med objektivet som jag har. För att nu kan jag ju så här zooma ut. Och zooma in, det kunde jag inte göra med mitt gamla objektiv. Så att ja, men jag är väldigt, väldigt nöjd. Och det här... Både micken och objektivet är mycket mindre så jag får plats med kameran i andra väskor. Annars kan jag ju verkligen bara ha min sån här stora väska. Jag håller just nu på att spara ner vårt poddavsnitt här. Så att medan det sparas ner så tänker jag att jag ska ta en liten promenad. Vårt kontor ligger i Hornstull. Så att jag brukar gå runt Rimersholm. Medan jag väntar på att mina videos och sånt ska sparas ibland. Så det är det trevligt. Jag håller på att lyssna på en ny bok just nu. Som ni kanske hörde förut i loggen. Den heter Skuggjägaren. Och den här har jag försökt läsa tidigare. Men inte riktigt kommit in i typ. För det är en kanske del 4 eller någonting i en serie. Och de andra böckerna älskade jag. Alltså jag verkligen. De var så sjukt bra. Så kan verkligen rekommendera dem. Första boken heter Älskaren från huvudkontoret, så den kan jag rekommendera. Och det här, den boken jag läser nu, den är typ så lite hoppa tillbaka i tiden och sånt. Så att jag tror att det blir lite så här förvirrande och bara svårt att komma in i. Men därför lyssnar jag på den nu då istället. Och nu har jag ändå kommit in i den så jag tror att den här kan vara rätt bra. Men jag la ut min story och frågade vad folk tyckte om boken, om de som hade läst den liksom. Och den verkade inte vara så jätte... Alltså det var inte någon som sa att den var bra, utan folk skrev typ att den var okej. Så att
den ska jag sitta på och lyssna lite på nu medan jag går ut och går. Den här rundan tar väl typ 20 minuter eller någonting. Okej hörni, klockan är strax 1 och jag är strax tillbaka på kontoret nu. Jag tog 2 varv för att jag vet inte, det var så skönt, det var så trevligt väder, sol och sånt. Och jag pratade lite med Evelyn på Snapchat, vi diskuterar podd och grejer. Så det var en väldigt trevlig promenad. Hej på er, klockan är 4:30 och jag har precis varit och släppt av Jessica som jag har varit och umgåtts med en liten stund nu här. Jättetrevligt, det var första gången jag träffade henne. Jättegullig tjej. Verkligen så trevligt och rolig och bara så här, ja, fantastiskt. Så att jag var nyss och släppte av henne. Nu är jag på väg hem och jag vill bara säga så här, gud, jag älskar det här objektivet. Ser ni liksom hur mycket av bakgrunden man kan se? Alltså det går verkligen så att zooma ut så att den blir typ nästan fisheye. Jag tycker det är asnice, typ kul när man vloggar och sånt. Men jag vet inte vad ni tycker, men ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om. Alltså att ha så här utzoomat liksom. Eller om ni föredrar när det är lite mer inzoomat. Men jag tänker att det är kul i vloggar när det är lite mer utzoomat och så. Hej! Oj! Hej! Oj, oj, oj! Wow! Gud vad du hoppar, va? Hej tjejen! Jag hämtar leksak. Hämtar leksak. Jag bara hämtade Millie på dagis precis. Klockan är 5:30. Jag passade på att gå en extra promenad för att det är så trevligt väder ute. Det är, jag vet inte, det är typ knappt kallt. Det är lite småkyligt, men det är helt vindstilla. Och bara så skönt att promenera. Så att jag har fan promenerat mycket idag. Jag vill typ gå ut på en till promenad. Men vi väntar lite där. Millie, gumman, ska du hämta någonting då? Hej, vad hittar du ingenting? Hittar du ingenting? Hämta pollen då. Ta den. Oj, den stora! Va? Den stora! Är du så glad? Är du så glad? Oj. Ja, bara en myskväll hemma, du och jag. God morgon hörni, eller god dag kan man ju säga. Klockan är 12:15 och jag kom precis in, har varit ute på en promenad med Millie. Alltså allting jag vill är på riktigt att vara ute och promenera nu för tiden. Jag mår typ bäst då, när jag bara är ute och går och typ lyssnar på podd eller lyssnar på en bok. Åh, alltså jag har inte varit bra, tyvärr. Vilket är därför vi inte hörs förrän nu. Jag vloggar alltså ingenting mer igår kväll och inte så mycket morgonen för jag har inte varit bra. Tyvärr, jag vet inte, jag har bara, det har varit dåligt, liksom, jag orkar inte ens prata om det. Jag har bara inte varit bra helt enkelt, men ja, det är lite bättre nu och vi ska gå och tröstshoppa, tänker jag, för att må lite bättre. Så vi ska nu till Hågsta Ridsport. Jag vet inte om jag har berättat det här på YouTube, men att jag beställde en ny ridhjälm och ett par nya ridstövlar som jag har designat själv. Och hjälmen har ju kommit, så jag kan lägga in bilder och sånt där på den här, för att jag har inte den här just nu. Men i alla fall, alltså, den kom för ett par veckor sedan, och nu har även mina stövlar kommit som jag har beställt. Så att jag ska då åka och hämta de stövlarna där, för att de har kommit till Hågsta då, som ligger vid typ Drottningholm. Så att jag tänkte åka dit och hämta dem då, eller betala för dem, för jag har inte ens betalat för dem än, tror jag. Och då tänkte jag även att vi ska passa på att shoppa lite där. För att jag vet inte, alltså jag har haft, jag orkar verkligen inte på att prata om det. Alltså verkligen, för jag kommer typ att gråta med det. Jag vet inte, alltså jag har bara inte haft en bra morgon, jag har inte haft en bra går kväll. Jag har inte haft, mina 2 senaste veckor har inte varit bra helt enkelt. Och vissa dagar bara är jobbigare än de andra. Men jag är okej ändå, alltså så. Så att jag tänker att vi åker och kollar bara. Vi åker och hämtar de stövlarna och så ser vi om jag hittar någonting mer skoj att shoppa. För att jag tänker att jag kanske vill ha lite nya ridkläder nu till vintern. Kanske en ny jacka eller något, jag vet inte. Så att vi åker. Så där, då är klockan 12:58. Jag parkerade precis här vid Hågsta Ridsport. Så att, alltså så trevligt. Det här är ju verkligen mitt ute på landet också. Så det är mysigt. Då går vi in och kollar på mina stövlar. Så jag är så taggad på de här stövlarna. Och jag mår typ lite bättre nu. Bara jag kom hit och vet att jag ska få shoppa lite. Så ja. Hörrni, här är ridstövlarna. Alltså wow. Titta på dem. Alltså gud, jag måste prova dem på en gång. First impression, okej. Okay. Det står även Josefin där på den vänstra. Och så står det Ottosson där på den. Alltså så fint, så fint, så fint, så fint. Oh shit. Wow. Okej,
hörni, här har vi min stora påse. Det blev en del shopping. Jag hittade jättemycket jag ville ha. Jag hittade ännu mer jag ville ha, men jag tänkte att jag får ju alltså, behärska mig lite kanske. Ja, sjukt nöjd med stövlarna i alla fall. Och jag tänker att jag ska visa er allting sen när jag kommer hem. Göra lite try-on på det som jag har köpt. Det är ändå kul att det är folk som är intresserade av min ridning och sånt nu. Faktiskt ändå, att det är några hästtjejer som följer med här. Men jag tänkte nu att jag ska åka med Milly till Hundön på Drottningholm eftersom att det är så nära. Jag tänker att jag kan passa på, eftersom att jag ändå är vid Drottningholm typ, så tänkte jag att jag kan passa på att åka dit med henne så kan hon få kanske leka med en hund eller någonting om jag hittar någon hund där. Ja, köpte en vatten också för jag törstig. Ska vi åka tjejen? Ja, vi åker och letar efter en kompis till dig. Mm. 14 000 kronor fattigare, men betydligt gladare än vad jag var förut i alla fall. Så det är ju någonting. Klockan är 13.42, jag har precis parkerat nu vid Drottningholm, vid slottet här. Tänker du att vi promenerar bort till den här Hundön, för det finns ju då en hundö som är, alltså det är en liten ö då med en grind till. Där man får ha hundar lösta och sånt. Och det brukar ju ofta vara hundar där då, så jag tänker att Milly kanske kan hitta en kompis att leka med. Efter det här så ska jag till kontoret en liten sväng, tänker jag. Jag ska lägga in lite musik och så bara i ett poddavsnitt. Och sen spara ner det, så det är allting jag ska göra på kontoret idag. Hon ser så nöjd ut, Milly. Frågan är om man in ens får ha dem lösa här. Jag vet inte, man kanske inte får det. Jag kanske ska sätta på koppel ändå. Du ska få springa fritt sen. Så vi börjar närma oss nu. Nu är vi verkligen precis vid Hundön. Och jag märker liksom hur Milly blir så taggad. Kolla! Hon bara ser de andra hundarna och vill gå dit. Ja. Okej, Milly. Nu så, varsågod, ja! Oj, var det en kompis där? Nu har Milly hittat en kompis. Så hörni, jag är nu hemma. Klockan är 17.53. Här har vi min påse med fullt med nya ridkläder och sånt då, som jag tänkte att jag ska visa för er. Jag har nu suttit och pusslat en liten stund, jag ska visa. Jag fick det här pusslet av min PT i julas, tror jag. Men eftersom att jag har spelat in podd på mitt köksbord, vilket är det bordet jag brukade lägga pussel på förut, så har inte jag kunnat pussla eftersom att jag spelar in podd på bordet varje vecka. Men nu har vi börjat spela in podd i soffan istället, vilket innebär att mitt matbord är ledigt och vilket innebär att jag kan börja pussla igen. Så att det har jag gjort. Jag har väl lyssnat klart på boken Skuggjägaren som jag har lyssnat på. Och jag måste säga att den var inte så bra. Jag fattar inte, jag tyckte att den var väldigt tråkig. Alltså det hände typ inte så mycket. Det var så, nej, bara. Den får faktiskt en tumme ner av mig. Men jag håller nu på att lyssna på Alla ljuger. Alla bara ljuger, tror jag den heter. Det är nästa del i den serien, så att jag hoppas att den här är bättre, för att jag tycker att de böckerna innan var jättebra. Så att nu hoppas vi att den här blir bättre liksom än Skuggjägaren. Så att alltså, det är så mysigt verkligen att sitta och pussla och lyssna på ljudbok. Alltså jag älskar verkligen det. Eller att gå promenad och lyssna på ljudbok eller podd liksom. Det är verkligen, det är typ det enda jag vill göra just nu. Och så där har jag ju alltid varit i perioder då när jag kanske mår lite sämre, att det är att promenera och typ pussla som jag tycker är nice. Alltså typ det mår bra liksom. Ja, jag var även förbi på kontoret en liten stund, men jag vloggade ingenting där. Jag var bara där jättekort och sparade ner ett poddavsnitt. Så nu har jag varit hemma en liten stund då. Men jag tänker nu att jag ska visa er vad jag då köpte på Hågsta. Så att ifall ni är intresserade av hästgrejer och sånt där, så fortsätt kolla. Annars kan ni hoppa över det här då. Ni har ju inte heller fått se min hjälm som jag beställde ifrån. Så att jag tänker att vi kör liksom på en liten hal typ på allt. Så att här har vi min nya ridhjälm. Och så ser ni på den här, den är så fin. Alltså det är helt galet vad fin den är. Någon sån här solskärm, Swarovski diamanter. Ja, och så står det Josefin Ottosson där. Ja, alltså jättefin. Alltså jag verkligen älskar den här så mycket. Den här kostade 17 000 någonting, jag kan skriva på skärmen. Men jag fick 10% rabatt för att Samshield strulade lite när jag skulle typ med glittret och sånt där. För det var att de inte hade det ena glittret, eller de hade slutat med Swarovski glitter och det var lite sånt där fram och tillbaka. Så att jag fick 10% rabatt på den här av Hågsta, vilket var jätteschysst. Så att den kostade ju inte 17 000 utan då kanske 15-16 000 någonting. Och den här har jag ju då designat själv på Hågsta. En gammal kompis med mig jobbar där, så att hon hjälpte mig att
designa den här då på deras dator där. Vilket var väldigt, väldigt smidigt och väldigt, väldigt roligt. Och det blev ju så bra. Så jag är jättenöjd. Och den hjälmen var ju då från Samshield, ifall jag inte sa det. Sen har vi även ett par ridstövlar då. Och det var ju de här som jag hämtade idag. Så att de här visade jag ju i vloggen. Men jag tänker att jag kan ändå visa dem nu här också, så man ser lite bättre. De här är ifrån De Niro Boot Company. Och de här då mätte jag, så att jag fick hjälp att mäta mina ben och sånt för att få den perfekta storleken som är då utformad efter mina ben och mina fötter och sånt. Ja, alltså den här är helt sjuk. Alltså jag älskar den. Titta på det här glittret. Och så står det då, där står det Ottosson på den. Och sen, ah, shit, där står det Josefin på den. Så Josefin på vänstra och så Ottosson på högra. Och så är de då svarta med lite bling bling. Och så har de sån här snörning där framme. Liksom så. Har lite så här andra bruna detaljer, eller typ så här bronsdetaljer. Jätte, jättefina verkligen bara. Alltså nej, men jag är så kär i de här. Alltså de är så snygga, alltså det är helt sjukt. Wow, jag vet inte. Ah, jag vet inte vad jag ska ta mig till alltså. De kostade typ 8000 någonting kanske. Jag kan också skriva det på skärmen för att jag har inte exakt koll här just nu. Men sen då så passade jag ju på att handla en hel del mer grejer när jag ändå var där. För att de har så fina grejer där. Vi kan börja med lite tråkigt bara. Att jag köpte ett par nya ridhandskar för att jag behövde ett par nya. För att mina jag har är jättetunna och de har till och med spruckit. Och de är blå och jag vill ha svarta. Och de här var så mjuka och sköna. Så att de här är ju fortfarande varma. Men man kan fortfarande röra handen jättebra och sånt. Och den har lite så här gummi där så att man får bra grepp. Och jag vet inte, de här kändes bara så bra, de här handskarna. Så jag är jättenöjd. De här kostade 479 kronor. Sen så köpte jag en hoodie. En svart hoodie. Med så lite bling bling på. Så, jag kan sätta på mig den. Den hade jag spannat in sedan tidigare. När jag var där en annan gång. Men så köpte jag inte den då. Men nu så tänkte jag att, jo, nu kör vi. Den här kostade 1769 kronor. Så att det är inte liksom billigt. Man rider ju faktiskt bättre. Alltså när man känner sig fin. Tycker jag. Eller jag gör det. Alltså det är likadant med gymmet och sånt. På gymmet att jag presterar mycket, mycket bättre om jag typ har nya träningskläder. Eller bara något kläder jag känner mig snygg i. För då känner man sig självsäker. Och det blir bättre bara. Så att, ja. Åh, kul. Åh, du är jättefin. Okej, okay, så. Ja, nice. Och den här är ifrån, där har vi märket Ecoline. Alltså jag kan ju inga hästmärken och sånt där. Jag är ju lite ny på det här igen. Men Samshield har jag koll på. Där hjälmen. Där jag köpte hjälmen ifrån. Där jag köpte hjälmen ifrån. Ibland pratar jag jätteotydligt och förlåt mig för det. Men i alla fall, så. Vi går vidare. Då har vi den här. Det var en svart ridtröja då. Som har lite så här polokrage. Från Samshield. Den här kostade 1439. Ja, det är Swarovski-stenar på den här också. Där. Jag sätter på mig den, tänker jag. Så att ni får se hur den ser ut. Shit, alltså den här är så stretchy. Alltså typ skön. Tyget är så här. Jag vet inte, det är bara någonting. Den är tight, men det är jättestretchigt tyg. Liksom. Ja, bara en svart tröja. Sådär. Perfekt. Skönt att ha. Det jag rider i just nu är ju typ någon sån här tröja. Och sen har jag en väst. Bara. Och den här västen har jag haft nu. Som har funkat liksom bra. Men det börjar ju bli lite kallare. Så att därför köpte jag en ny väst. Och den här filmade jag också i butiken. Den här är också ifrån Hågsta förresten. Från Västerum. Köpte den här för kanske 2-3 månader sedan eller någonting. Det var samtidigt som jag beställde min hjälm där. Designade den och sånt. Och stövlarna. Den här gillar jag också väldigt, väldigt mycket. Så den här säljer de ju också där. Väldigt, väldigt fin. Kostade typ 3200 kronor tror jag. Om jag inte minns fel. Men nu då så kände jag att jag ville ha egentligen en varmare jacka. För att den jackan jag har köpte jag köpte bara en typ billig. Det är inget fel på den annars, alltså typ så. Men jag tycker inte att den är så snygg. Jag bara tog den typ billigaste jag kunde hitta på Högs. För att jag inte visste om jag skulle fortsätta rida än då när jag köpte den. Men nu vet jag att jag verkligen vill fortsätta rida. Och att jag vill verkligen fortsätta rida bara. Jag kommer inte sluta. Planerar absolut inte att sluta rida. Och då tänker jag att nu är det då värt ändå att lägga lite mer pengar på ridgrejer. Så då köpte jag en ny till bästa som är lite varmare. Eftersom att min jacka är så ful. Eller för att jag gillar inte den gamla jackan. Och därför, nu blir det rörigt. Därför tänkte jag köpa en ny tjockare jacka idag. Men så tänkte jag att jag kommer ändå inte ha den när jag rider. Eftersom att jag inte har någon medryttad häst eller egen häst. Så är jag ju inte så mycket mer i stallet förrän. Alltså typ, jag är där en halvtimme innan och en halvtimme efter typ ridningen. Så att jag går inte runt och fryser så mycket. Så då behöver inte jag ha en sån här tjock jacka, tänker jag. Så då köpte jag bara en ny väst då, fast en lite tjockare väst. Och då köpte jag
den här. Och alltså luvan är så här jättegosig. Och så. Mm. Så den är grön. Jättefin grön färg. Faller så här då bling bling där. Ja, jättefin. Men jag kom på att jag har en till tröja jag ska visa först. Innan jag sätter på mig den här. Men den här västen kostade i alla fall 2335 kronor. På en skyltdocka de hade där. Jag filmade även den, jag vet inte om jag kommer ha med i vloggen. Men de hade så här, en fin skyltdocka då med den här outfiten. Och som jag blev så kär. Jag bara, jag måste ha exakt den outfiten. Så då är det den här tröjan. Så det är liksom grön, guld, glittrig, svart. Eller jag vet inte riktigt exakt vilken färg det här är. Men den är lite så här grön, guldaktig. Jättefin med så här polokrage. Så att deras docka då inne i butiken hade den här tröjan med den här västen över. Och jag blev så kär. Så att jag bara var tvungen att köpa det. Så att jag tänker att jag sätter på mig det här nu. Så att här har vi då bara tröjan. Och så jättefin. Och också sån här, där är lite så här märke med diamant. Jättefint, alltså jag dör ju. Alltså sitta där. Alltså ser ni inte hur fint det här var? Wow. Gud, jag är jättenöjd. Nej men gud, jag måste ju typ sätta på mig ridstövlarna också. Okej, vänta, jag kommer. Alltså hörni, ni kommer dö. Nej, alltså jag vill åka och rida nu. Nej men jag dör, jag vet inte vad ska jag ställa er där kanske. Alltså titta på de här stövlarna. Alltså ser ni? Och sen hela min outfit. Nej men, ja, nu har jag ju träningstights på mig. Men alltså ser ni det här? Nej men jag orkar inte. Ni måste se bättre. Jag söker förresten medryta häst ifall det är så att någon behöver hjälp med sin häst. Jag behöver typ inte ens rida egentligen utan jag vill bara hjälpa till i ett stall. Så att ifall ni har häst eller någonting i närheten av Stockholm, eller i Stockholm, jag bor i Hägersten. Så att tänk er ungefär max 40 minuter från Hägersten. Så att har ni en häst eller något stall någonstans, skriv till mig för att jag kommer jättegärna gratis att hjälpa till. Eller jag betalar för att typ få gå mocka. Hos er. Nej men alltså jag är så lycklig. Okej, vänta. Alltså jag har ju hjälpt mig. Gud. Okej, vänta lite nu. Nu ska vi se, ni måste se mig ordentligt här. Klockan är nu 18:25 i alla fall. Och jag tänkte att jag ska avsluta vloggen här. För att det här blev en rätt lång vlogg. Det var inte, alltså jag tänkte att jag skulle vlogga lite varje dag, såhär, men det har blivit ganska mycket varje dag istället. Plus att nu imorgon kommer inte jag göra någonting kul, inte måndag heller, utan det är inte förrän på tisdag då när jag ska ta av det här som det blir kul. För den här vloggen har blivit rätt lång, jag hade inte tänkt att den skulle bli så här lång egentligen. Så att jag kommer göra nu två delar av den här vloggen istället då, så jag säger hejdå till er här och så ses vi igen om några dagar när jag tar bort tejpen då. Och ja, men så att ni får se, vara med när jag får se första, alltså resultatet. Det är ju inte resultatet eftersom att det tar ju typ ett år innan näsan når sitt fulla resultat eller efter en operation så. Men i alla fall så kommer man ju, det blir första gången jag får se näsan efter operationen liksom. Och jag tänker ändå att det kan vara lite då kul att typ vlogga lite det om det liksom. Så att vi gör så istället. Så att ja, men jag hoppas att ni i alla fall blir nöjda med den här vloggen som har varit. Men innan vi avslutar kan jag väl ändå ta och ge er en update på hur det känns nu med näsan och sånt. Och även ta och svara på några fler frågor. För att en fråga jag får är hur min andning har blivit. Och typ hur den är efter operationen och sånt. Och den har varit bra. Jag har inte varit täppt någonting. Alltså jag har nästan efter alla mina operationer kunnat andas helt fritt genom näsan. Vilket är ändå, det känns lite typ så konstigt. Men det har jag ändå alltid kunnat göra. Och min andning har inte blivit sämre. Så att det har inte heller någonting med, det har inte påverkat min andning. Tack och lov. Men det är ju ändå en komplikation som jag vet många får. Att man får svårare att andas. Så det kan ju även vara viktigt kanske att jag flikar in med. För att det finns ju såklart komplikationer. Och ni ser ju att, för jag vill inte heller sitta här och typ uppmuntra. Alltså såhär, jag vet inte. För att det blir ju typ, oavsett så blir det typ på något sätt att man uppmuntrar oavsiktligt. Men jag har ändå alltid vloggat om mina operationer och sånt där. Och jag tycker också att det är bättre att vara ärlig om det och prata om det än att dölja det liksom. Men i alla fall nu så, har ju blivit bara mer och mer operationer. För att det har blivit någonting som har gått lite fel eller liksom. Det har blivit så här, jag vet inte. Så att jag vill typ ändå säga det att det är aldrig, nästan aldrig, att man typ så tänker att jag ska fixa det och sen blir jag nöjd och då blir jag glad. Och så. För att det blir aldrig
man blir aldrig nöjd. För så där har jag ändå tänkt typ efter med alla operationer jag gör att okej, jag gör bara den här operationen så kommer jag bli lycklig sen. Alltså typ att man tänker lite sånt. Och det vill jag verkligen bara säga att det är ingen lösning. Alltså det är en tillfällig lösning. Det har funkat för mig ibland ändå. Och ja, det är jätteskönt att slippa ha det komplexet typ att tänka på. Men själva problemet sitter egentligen inte i din näsa eller i din kropp, utan det sitter ju i ditt huvud liksom. Så det är bara viktigt att säga, känner jag. Och så. Och jag har ju haft väldigt, väldigt problem med dysmorfobi då hela mitt liv. Vilket är ju när man, alltså så här, man tycker att man är ful typ. Ja, det är i alla fall att man ser sig själv på ett visst sätt. Och det skapar väldigt mycket problem i ens vardag liksom. Och det är det det har gjort för mig i väldigt, väldigt många år. Alltså verkligen begränsat mig och mitt liv. På grund av hur jag har mått kring mitt utseende och sånt. Och det är jättehemskt, det är jättetråkigt. Men det har i alla fall blivit bättre. Och operationerna kan ju vara kanske en del av det. I alla fall tillfälligt typ. Men det handlar ju också om att jag har jobbat på det i många, många år. Och det blir bättre med åren. Mycket bättre. Alltså jag tror ju att alla de komplexen jag hade när jag var liten. Jag tror ändå att det hade blivit bättre. Varit bättre idag, även om jag inte hade gjort några operationer. Så hade jag nog mått bättre i mitt utseende. För att man blir äldre och man inser att ändå typ att det inte är det viktigaste. Eller man lär sig typ att älska sig själv. Och sättet man ser ut på verkligen på riktigt tycka att det är fint. Att det är jättefint att ha. Alltså det är fint att vara unik liksom. Det finns bara en du och du är jättefin. Så jag vill ändå bara säga det. Och jag fattar att det blir så här dubbelmoral och sånt. Alltså för att jag opererar mig. Men jag tycker ju på riktigt att alla människor är fina. Ja, men jag har aldrig någonsin sett en människa och dömt den på grund av dens utseende. Vilket jag också har fått väldigt mycket typ fördomar om mig. Att jag skulle vara en dömande person. Och att jag tycker att andra människor är fula för att jag själv opererar mig. Men det är ju verkligen bara, det sitter i mitt huvud att jag tycker att det är fel på mig. Alltså det spelar ingen roll om någon har en likadan näsa som jag hade förut. Eller likadan läppar som jag hade förut. På den personen hade jag tyckt att det var jättefint. Men det är bara någonting i mitt huvud. Det är en diagnos jag har. Det. Alltså jag har verkligen något fel när det kommer till det. Så att jag vill typ, jag hoppas man kan få lite förståelse. Att jag på riktigt tycker att alla är fina som man är. Och att man behöver absolut inte operera sig för att bli fin. Och jag vet att jag är fin egentligen. Och att jag inte hade behövt operera mig. Men nu gör jag så här. Och ja, jag vill bara verkligen vara tydlig med att alla är fina på sitt sätt. Men hörni, jag fick lite bråttom här nu. Men om ni har fler frågor så kommer jag svara på dem i nästa video. Men ni kan även kommentera under den här videon. Ifall ni har frågor så svarar jag på de frågorna direkt i kommentarerna. Men det var då allting för den här vloggen. Hoppas att ni tyckte om den. I så fall får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!